Ja, med bry där, ja. Där ja. Bra! Innan tillhör det. Nej, det gör det inte i och för sig. Nej. De har ingen... Va? Fälte? Ja. Jag såg lampan. Åker ner. Ja, det är det. Det är en trevlig person som sitter här och väntar. Här. Var det ett ja? Oj, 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 den där. Vill du att vi ska gå så spela en gång? Ja. Okej, oj, då tycker jag vi går. Ja. Ja, det ska vi. Då har LaxTon tagit sig till Kungälv och till Bohus fästning som vi får undersöka ikväll. I det första teamet som får vara här så kommer det bli riktigt spännande att se vad som händer. Det är inte bara en rik historia utan man har även börjat rapportera om att det händer övernaturliga saker innanför de här murarna. Ikväll kommer vi med oss ett antal deltagare så att ni vet om det. Vi kommer inte köra ett EMF-svep för det finns knappt någon el här förutom i den här byggnaden vi står idag, tornet. Så följ med oss på den paranormala resa genom Sverige. Precis. LaxTon har varit på Bohus fästning en gång tidigare och försökt kommunicera med energierna där. Det vi fångade då får ni se nu. Kan du berätta? Så det är du som är här nu och påverkar oss och vi känner av dig. Det är du som har fått mätaren också röra sig. Nej. Marken skakar. Nej. Försöker du förklara åt oss nu? Är du en soldat som har varit där? Svag signal. Kontaminerad. Det är ganska bra svar på kontaminerad. Tack. Det som vi upplevde första gången gör det bara mer intressant och se om vi kan hitta ännu mer när vi är här en andra gång. Vi startar med att intervjua Ulf som driver Bohus fästning. Vi pratade om fästningens historia och vad som kan tänkas finnas kvar där. Se, då är vi framme här då i Bohus fästning. Jag står tillsammans här med Ulf som ni driftar ju hand om Bohus. Så har det blivit. Har det blivit, ja. Kan du berätta lite om var vi är och platsen? Det är ju en lång historia. Platsen är ju som kallade Nordens lås. Den som hade borgen här, den hade också hela kusten. Och den byggdes ju egentligen för att tre bröder var osams. Den ena brodern hade alltså Rangesholmen som ligger en halv mil åt det hållet. De vill komma åt det här, alltså låsa älven egentligen. Det handlar ju mest om pengar. Pengar och makt. Att låsa älven för att ta tull helt enkelt. Och då bestämde de att de skulle bygga en borg här som kallas för Baga, på Bagahus då. Enligt uppgifter så började de bygga den här 1308. I början var det ju en träborg med vissa delar i sten. Som sen då ganska fort byggdes om till, alltså byggas om i sten. Vi står ju egentligen i ett norskt landskap. Sverige har ju aldrig tagit den här borgen utan de fick den i fredsöverenskommelsen i Roskilde 1658. Då fick norrmän lämna över borgen. Marscherade de svenska trupperna in och de norska gick ut. Och då i samband med det så brände de ur borgen samtidigt. För att de var ju rätt så frustrerade över detta. Svenskarna har varit här i många gånger och försökt ta borgen men aldrig lyckats. Och sen då var det norrmän stå på utsidan och försöka ta borgen men de lyckades aldrig heller. Så 14 gånger har borgen varit belägrad, aldrig tagen. Den har ju byggts om under massa år. Framförallt den stora förändringen kom ju när krutet kom och kanonerna. För då helt plötsligt kunde de inte ha raka murar och fyrkantiga torn. För de sköts ju sönder. Utan de var tvungna att förstärka och göra mer med. Inuti de här stora murarna fanns ju jord och sten och sånt som tål smällar. Och väggarna fick göra så att de lutade då för att klara skott helt enkelt då.
Och ett runt torn är otroligt mycket starkare än ett fyrkantigt. Så man går ner till här i källaren och tittar här i botten här så ser man alltså ursprungstornet som är fyrkantigt. Som byggdes om då, jag tror att det var en gång i mitten på 1600-talet, slutet på 1600-talet. Då de restaurerade borgen efter Gyllöverfejden. Då byggde de ett rundtorn istället för det var mycket starkare. Här nere ser du att tornet är fyrkantigt i grunden. Just det. Och sen är det tillbyggt, byggde om det här då, så byggde de det runt. För att kriget har ju förändrat alltså byggnationen. Här är nere i en fängelsehåla, ja. Så att jag tror det är 7 meter ner. Och det finns ju ingen väg upp, men nu har vi satt dit en stege. Men annars så är det, de kastar ner maten och sånt, ibland. Många av de här fångarna jobbade ju med att gräva ur brunnar och restaurera efter bataljer och sånt. Så att, men de levde ju inte här länge, vet du. Men kan säga. Var det många som till och med dog? Här ja. Ja. Det var inte många som kom levande härifrån. Ja, det var så. Ja. Så att, och för att hamna här, var det något speciellt straff de var tvungna? Eller var det... Det krävs inte så mycket. Ibland kanske de bara behövde arbetskraft eller så var det krigsfångar och allt möjligt. Tror jag. Det var nog väldigt blandning på det. Ja. Så att, om man inte knipsar dem direkt ner på Galgholmen eller Tjuvholmen som det heter idag så hamnar man i ett hål då. Tornet är ju byggt, det är ju ett kanontorn då egentligen. Alla de här rutorna uppe det är ju kanonportar egentligen. Och de stockarna sticker ut, det är ju samma däck som du har här då, fast det satt ju i olika våningar då. Så man kunde beskjuta de som sköt på fästningen. Framförallt så sköt de på något ställe från Fontin, ligger ett berg här bakom. Och de är nästan jämnhöjd. Och det tornet är väldigt högt. Och det beror på att batteriplatserna på andra sidan låg också väldigt högt. Så att de skulle kunna skjuta in i de batteriplatserna var de tvungna att komma högt upp. Och idag kallas det, eller Farshatt eller något nytt? Eller har det... Ja, det tror jag nog var ett nytt påfund. Det tror jag inte är ett gammalt namn. Vi håller på och rotar i arkiverna i Köpenhamn. Bland Töjmuseum och så. Alltså vi ska försöka hitta riktiga dokument. Vad hittar det egentligen? Framförallt på norsk tid. Här låg ju... Förr i tiden då så var ju här uppbyggt och här låg ju Kungssalan som man kallar det. Här låg stora salar här uppe. Representationssalar kan man kalla det för nästan. Och här var ju, och framförallt här framme låg ju då kommendantshuset låg ju här också. Som idag bara är källaren kvar egentligen. Resten är borta. Det här var ju egentligen ett slott. Det är byggt som ett slott. Och sen blev det mer och mer fästning längre fram i tiden vi kommer. Och till slutet var det ju bara en ren försvarsanläggning. Och i slutet var det ju egentligen bara ett plats som hade fängelse. Man hade fångar här. Sen så efter det så lades ju borgen ner. Och egentligen, de sprängde ju sönder borgen. Och Gustav III ville tömma borgen på garnison bara för att det var dyrt med alla soldaterna. Och då var han tvungen att säga att han var ju rädd för att norrmännen skulle komma hit och återta Bohuslän. Och skulle borgen stå här helt intakt men ingen garnison, alltså ingen trupp. Så därför gav han order att spräng sönder borgen och så låt invånarna ta material till husen som är runt omkring. Det som också var att den var så svårt att ta, det var ju att det var så många portar in. Det var 8 portar in. För att bryta sig räcker inte att ta 1 eller 2 utan och det var mycket svårt och det fanns ju en vindbrygga mitt i på stället. För att ta sig igenom här, alltså uppe på fanns det ju då som kunde hälla kokande olja och skjuta pilar och sånt där. Så att innan man var framme här så hade det gått åt ansenlig mängd soldater. En av de viktigaste sakerna för en borg ska klara av en lång belägring är att man har vatten. Har man inget vatten så är man snart rökt. Ölen tar slut och vinet tar slut. Och då är det vatten som är viktigt. Och den här är ju brunnen, den gamla brunnen då på borgen som i omgångar har grävts. Och de har ju sprängt det då med djurfett och vatten då. De har eldat djurfettet och så värmt berget och så har de hällt på kallt vatten och spricker berget. Och det var ett jättebra jobb för fångar tyckte de. Så här har ju dött massor av folk av att göra den här brunnen. Så idag är då 21 meter djup. Men den är alltså fylld med sediment upp till hälften. Så jag vet att det finns jättemånga som skulle vilja gräva ut det här sedimentet, göra en riktig arkeologisk utgrävning och titta på sedimenten ända ner till botten. Men det finns nog massor av saker i den här brunnen som kan vara spännande rent, alltså i ett historiskt perspektiv, titta bara hur de levde. Det ligger både ben och mynt och allt möjligt förmodligen i den här brunnen då. Att få göra en utgrävning här då. Och det skulle vara fantastiskt att få vara med på det. Och även öppna det publik då. Så att man gör det så kan det bli en publik
arkeologisk utgrävning för att se, liksom, följa ner. De gräver sig neråt och få visa då besökare vad som finns i den här brunnen. Vi fick något berättat tidigare. Försökte man förgifta den här? Kastar man in... Det fanns, under belägringarna så hade de som de kallade för stinkpotter. Och då la de alltså djurkadaver och all möjlig avföring från sjuka människor, så skickade de in det över murarna. Försöker träffa då brunnar och vatten, de hade vatten och sånt. Och det var ju ganska otrevligt. Det kommer farande allt möjligt genom luften. En liten form av krigsstrategi då, på den tiden, att få dem att vattnet blev kontaminerat. Ja, just det. Och då blir det, då får de ju lämna liksom borgen då. Så att det är en fantastisk historia runt den här brunnen. Och att hur viktig den var. Den var extremt viktig. Så jag kan misstänka att nu finns ju inte det kvar idag. Hålet finns ju, men förmodligen hade de lock på. Då går vi in i något som de idag kallar nya magasinet. Och här var ju egentligen en av de, förutom vattnet, en av de viktigaste platserna i fästningen. Och här fanns maten. Här lagades maten, här bakades brödet. Här är alltså gamla bakugnar som ligger här. Det här, ju mer man kunde lagra här, ju längre hade man vatten och mat, så var man ganska svår att få ur en fästning. Alltså. Och kunde soldaterna äta ordentligt och sova, så blev de inte sjuka. När de väl var i belägrat så kunde man inte få in något mer. Utan det var ju tvunget att ha, och därför var det viktigt att man kunde hinna mobilisera på alla möjliga sätt. Fick man reda på att det var oro i landet och så att svenskarna var på väg exempel då, så var det ju viktigt att få in mat liksom i borgen så man kunde hålla stånd. En annan sak som också är ganska spännande är att ju längre fram i tiden vi kom, ju mindre utsmyckning fanns det på borgen. Och det beror på att det gick från slott till fästning. Så att när det sköt sönder och höll på, så gjorde de inga nya utsmyckningar. Utan då blev det som gjorde de bara i granit. Liksom då. Det var funktion som var nummer 1. Att behålla borgen. Men när det byggdes som slott, så klart då ska det vara snyggt då. Det var mycket folk som har bott här som var kända genom tiderna. En av dem som kanske inte är så känt att de bodde här ganska mycket, det var drottning Margareta, unionsdrottningen. Det var ganska praktisk plats för henne att bo på. För att Sverige låg ju ditåt. Och Norge var vi, och Danmark låg ju där nere mot Göteborg. Så det var ju som hörnet på hela Norden, låg ju här då på den tiden. Och det var en väldigt bra plats, det var lätt för henne att regera de olika länderna då. Och sen var det, när borgen byggdes 1308 och 1335, så var det ett jättekänt bröllop här. Och det var när drottning Blanka var här och gifte sig då med den norske kungen. Och det finns ju en melodi som heter Rida Blanka. Just det. Ja, det är därifrån. Ja. Det är en fantastisk plats att vara på, bara få gå runt. Här är ju det gamla magasinet. Och det här tycker jag bara visar en grej här så. Här är alltså det här är den gamla yttermuren som du ser här. Just det. Och då på den tiden var tornet fyrkantigt på den sidan. Så att det såg helt annorlunda ut. Det här är tillbyggt när alltså man kunde skjuta med kanoner och sånt. Då fick de förstärka, det blir en helt annan konstruktion. Här var ju bara en rakt uppstående stenmur. Hade du bara pilbåge liksom, då gjorde det ingenting va. Utan sen när det kom då med skjuta stenkulor och järnkulor och allt möjligt, då var tvungna att bygga helt annan typ av väggar då för att klara de smällarna. De vet att Gyllenlövs belägring 1678 tror jag då, så sköts det över 30 000 kanonkulor på den fästningen. Och de sköt liksom sådana enorma mängder med kanonkulor på samma ställe, och då krävdes att väggarna var tjocka. Man skulle stå emot liksom. Undrar hur pricksäkerheten var? Kunde man pricka ungefär hyfsat mycket samma? Mer än vad du tror. De kunde sina pjäser. Det var ju samma besättning till varje pjäsen hela tiden. Och det fanns ju tabeller hur man räknar ut levitationen på hur pjäsen ska stå. Hur långt den ska gå beroende på vilken laddning du har. Vilken kula du har. Är den glödgare eller är den bara järnkall? Ibland sköt de ju glödgare kulor i början då för att få fart på taken då. Det fanns något på den tiden som heter fredstak. Och om de inte hann få ner fredsstakerna, så var ju träkonstruktioner ovanför batteriplatser och sånt då. Hann de inte få ner dem, sköt de med glödgade kulor för att få eld på saker och ting då. Så det började brinna. De värmde upp dem över en eld och sen baxade in dem i kanonlig eller bara flyttade på sig. Så när de kom ner till krutet så tändes det. Så de hade sådana speciella tänger så låg den i elden, så tog de upp den och så stoppade de in den i hålet när den var glödgande då. Då skickade de iväg den här jävla kulan. Det tog en stund innan den svalnade. Ja, visst. Kanonerna blev större och fler. Jag kommer inte ihåg hur många, om det var 40 eller 70 stora kanoner, alltså 12 pund eller större.
som de hade på den här fästningen då. För att kunna skjuta, besvara eld då. Sen hade de mängder av mindre kanoner. Här ute på hörnet står en spännande grej som är mycket tidigare, innan kanonerna fanns. Det fanns ju, det här kallas ju blända. Det är alltså en form av slunga. Den är nybyggd då. Ja. Men det är ju en form av slunga då. Här är också ganska, här är ju sådana man kan stå med sköter och skjuta ner på de som var nedanför. Kommer de alldeles in till så fanns det andra. Ja, men man ser den är branten då, så att det ser ju faktiskt hyfsat bra där. Ja. Här kommer vi nu till den här beryktade Röde Torn. Där svenskarna flög som kråkor i luften. Jag är inte säker på om det var en dansk kung. Han var så stolt över att den här norrmannen då vågade tända på det här och fick ut svenskarna ur tornet. Så att på hans kista som är i Köpenhamn så ser man avbildar av Bohus fästning och när de flyger ut tornet så. Var det en enda norrman som gick in och offrade sig själv då? Ja, det var en som offrade. Och för det så fick han en gård som ligger där som heter Röset, finns fortfarande kvar. Han fick den gården av norska staten, hans familj då. Och den skulle de äga i evinnerlig tid och de äger den fortfarande. Samma familj. Ja, det är fint. Ja, det är grymt. Så det är faktiskt grymt. Så det här tornet alltså sprängdes i luften. Sen är det lagat flera gånger efter det. Det här skedde ju 1566 skedde detta. Så att under här nere i här fanns det ju då en källare under här. Ungefär 300 svenskar hade trängt in i tornet. Så de var på väg att ta borgen. Så hade de inte gjort det här så hade borgen blivit tagen. Och vilket hjältemod att bara veta om att det här är... Om man tänker då 300 man, det är alltså 2 hela kompanier som hade trängt in här så. Som måste ha knökat med folk här inne. Blåste av taket i alla fall och så skicka upp allting. Väggarna kanske stod kvar det mesta men det blir som en strut bara att skicka ut folk så. Vi kan ju tänka att det såg ut efter. 300 pers, det är med blod. Och efter det då är det klart då då backade de tillbaka liksom då. Och det var säkert mycket folk som strök åt innan de kom så här långt in. Ja, just det. För de har grävt sig fram och på den tiden fanns ju inte tror jag inte de murarna på utsidan fanns. Kan man ju tänka sig att de som dog här de måste så allihop. Så några kanske finns kvar. Precis, jag vet. Fast i annan form. Ja, det får vi se ikväll. Ja. Jag tror att han Leopold som hon pratade om, han bodde här tror jag. Gick förbi det. Här är hans fönster. Leopold, han den här fången satt han 37 år det var då. Lyxsviten, Leopolds cell. Ska vi titta, hälsa på. Det var ju lyx för han kunde få värme och sånt va. På ett annat, så det var ju därför han överlevde så länge. Ja, det är klart. De flesta blev inte här mer än något år eller 2 så var de så sjuka och ingen mat och rått och... Men vad var det han satt fängslad här? På grund av sin tro. Han var inte slapp ut helt enkelt. Nej. Hans åsikter, han vägrade också ändra åsikt. Därför kan jag sitta kvar. Dog han här? Alltså han dog här inne. Okej. Vad sa han? En gång om året fick han gå ut. Titta upp på himlen. Men som driftare så skulle man vilja ta reda på alla de här grejerna. Och själva platsen här var det var här vad användes det här till? Eller Jag tror att det är en transportgång. Alltså att kunna ta sig fram till de olika batteriplatserna. Den är vägen. Och så här hade de säkert sårade och sånt som låg här. Kulor och grejer och allt som behövde upp till bastionerna då för att kunna skjuta tillbaka på de som sköt på dem. Just det. Men här kan vi gå upp. Här kommer vi upp på Skarpe Nord, en av batteriplatserna. Trankärt gård och Självbräcke ligger åt det hållet. Kilometer bort ungefär härifrån sett. Och batteriplatserna låg ju på kanten här hela vägen här. Och sköt ju sönder den här fästningen. För de ligger ju nästan i samma höjd. Vet du. På andra sidan här så finns det rester kvar av batteriplatserna. Som Gyllenlöv byggde då. Sen hade de även batteriplats där nere. Där fårarna ligger idag. För att komma närmare helt enkelt. Här på fästningen idag, vad arrangerar ni här idag? Den stora mängden är ju den dagliga besökaren. Som vi har haft nu då hittills har vi haft 2 guidade turer om dagen. Och då ingår det i biljetten. Från nästa år så kommer det bli att
I den biljetten kommer det ingå en digital guidning i olika språk. Då. Det kommer det bli. Och sen kommer det finnas temaguidningar istället. För att som det är idag så är det väldigt smalt. Alltså det finns, man får ju 1000 frågor när de guidar då efteråt. För det finns ju väldigt mycket olika intresseriktningar. Och då tänkte vi skulle kunna förse dem med kunskap genom att ha olika teman då istället. Så man kan gå in på hemsidan och titta på när vi har de olika typer av guidningar då, i olika språk och så. Men vi har haft nästan varenda vecka har vi haft liksom opera eller rock eller allsång, allt möjligt liksom. Olika evenemang? Ja, allt möjligt. Även haft medium, helg och grejer. Möjlighet att äta här inne? Har ni även att servera lunch? Eller? Ja, vi har, i och med att vi är bönder då, i botten, vi har egen mat då, så eget slakteri och styck och chark och allting. Så all mat som vi serverar här uppe, den är alltså från gården. Och det tycker folk om. Våran korv och våra hamburgare och på kött och allt möjligt. Tack så jättemycket för rundvandringen och när det är dags att köra igång utredningen här för att se vad som händer ikväll. Det vet vi faktiskt inte. Det är ju lite nytt. Vi har varit här innan tidigare och då var det lite mer så här personalaktiviteter som vi hade. Men nu får vi som sagt möjlighet att undersöka det här igen och nu är det lite varmare än det var sist. Det kommer bli betydligt skönare att utreda fästningen den här gången. Men det är dags för oss att fixa ordning lite grann och sen kör vi igång. Bra! Efter intervjun så går gruppen ner till Leopolds cell och startar vår utredning. Vi kommer att vara 7 stycken som går ner och försöker ta kontakt med de energier som rör sig på fästningen. Vi lämnar även kvar en kamera i tornet som spelar in medan gruppen är i andra delar av fästningen. Tidskoden ni ser i hörnet är från när vi lämnade och kom tillbaka till tornet. Detta är vad kameran fångade. Nu kommer vi lämna det här rummet. Det kommer få oss själv så det var en värmegrej som känner igen någonting kommer ner. Det är kallare rummet. Så hoppas vi på periskopen pekar i REM. REM har gått igång lite i tiden. Så det var intressant att Kinecten och sömnen som kommer upp för trappan. Vi lämnar det här rummet. Sedan har vi tagit oss ner hit till Leopolds cell och vi är 7 stycken med idag, inklusive brorsan bakom kameran nu då. Och där är det första stället som vi kommer börja utreda på. Vi har med oss massa utrustning så att få se ifall vi har någon som vill kommunicera med oss här nere. Så vi kör igång. Kan ni komma till oss här? Där borta. Var är du? Sa du mig eller nej? Så det drar ju väldigt. Det är jäkla glugg här. Är någon som vill gå in där? Ställa sig och så har ni med här inne så får ni se ifall ni kan kommunicera med något. Får jag komma in här? Det var ett väldigt tryck över bröstet här. Okay. Där inne? Ja. Är du här inne? Hur var det där Fredrika? Jag måste skjut. Fördömd? Jag kan ta den istället för mig. Så min känsla är att det är någon här borta. Där borta? Alltså det är någon som tittar på oss liksom. Det är inte här än. Alltså, det känns som att det är någon som inte... Du känner att jag är lite nervös. Är du här inne?
Vad sa han? Jag vet inte vad det sa. Kan du säga ditt namn? Så är det vakt. Där. Kom med. Röstning. Är det någon här som kan lysa med den här? Kristet. Hörru? Kristet. Jag kände att det var lite obehagligt. Är det någonting där borta? Precis vid... Ja, det känns det. Om det står precis vid ingången där så är det väldigt... Ja. Men jag har den här på bordet också. Jag får känna av riktigt. Hur står nykt? Du sa nallen löst till eller? Eller så röd. Kan du inte komma gående här så kommer du se det. Kom mot oss. Jag tror det är så här, jag tycker vi går ditåt mot det. Jag kände som man drar sig lite ditåt i den här långa gången. I Ryssland där du Ryssland, precis. Vad vill du berätta för oss här? Rörelseräckare längs med den. Ja, jag kan spela ut det lite grann. Vänta. Vad var det? Vad var det för ljud? Hörde ni? Var det utifrån eller vad? Det var ett lätt som ett skrik nästan. Och ingenting på knäckten där framme? Nej. De energierna som finns här. Kom så nära ni kan mig. Så jag drar med någonting. Syns jag nu? Mm. De energierna som finns, som går runt omkring oss här. Kom och ställ dig bredvid mig här. Om du vill så kan du kommunicera med oss. Kan du kasta en liten sten så vi hör vart den landar? Kan du visa dig för oss? Så vi kan få se. Hör du någon sån leksak? Lät som att leksaker bara. Ja. Ja, det kan de med. Borta vid nallen, för det känns som att det är någon där borta. Kan du ge utslag på nallen? Lina. Det känns som att det är någon som står och tittar på oss. Knuffa ner om du vill. Men det ser ut som att den rör sig inte. Kan du säga vad som hände dig? Ja. Vad fan med en bry där, ja.
Där är jag. Bra! Lite jämte det där, Nicke. Det är någon som är på din högra. Blir det? Här. Nej, andra handen. Vänster, spegel. Bakom säger jag. Är den bakom? För här känner jag någonting. Det var det, jag kollade ut Sitter den i genom bänken? fönstret och något gick ju förbi fönstret. Va? Han sitter på Något bänken. Ja. svart gick förbi fönstret. Någonting är vid bänken. Nähä. Sakta. Cirkeln. Cirkel så här. Går du runt med här nu? Du börjar rysa ett plötsligt också. Bra, tack. Var det det jag såg precis? Känns som att man blir omringad plötsligt. Känner mig iakttagen från alla håll. Oj, nu ska jag bara kolla. Vilket fönster var det du såg någonting? Nej, jag såg ju perforin här. Och då sa ni att ni fick en uppmappning i samma veva. Ja, men jag tycker inte att det är motljus nu. Ja. Det står massa där borta. Hörru? Ja. Komma tillbaka. Ja, jag kände det direkt, jag började rysa på en sida. Kan du gå förbi mig? Och mellan allihopa här. Så finns det en nallebjörn där borta. En leksak. Kan du välta den när du är snäll? Så kan de prova stå här framför knäkten och så ser ni ifall någonting dyker upp på skärmen där. Precis. Om någon ställer sig vart Nicke står. Nej, det gör den inte i och för sig. Nej. De har ing... Va? Fälte? Ja, och då kom det någonting här direkt. Vem var det som välte namnet? Kan du säga ditt namn? Undrar om jag fick med det. Jag stod riktigt hitåt. Hoppas det. Det är i och för sig. Nej. De har ing... Det är i och för sig. Nej. De har ing... Jag såg lampan. Åka ner. Kan du inte välta det en gång till då? Vi kommer köra en spiritbox här inne i Leopolds rum. Plus att jag ska flyga med. Så se om vi får någonting. De andra sitter en bit bort och de kör också kommunikation. Är det någon som är här med oss nu? En jävla fladder nu. Ja. Där, jag vet det. Ja. En fladder nu som flyger fram och tillbaka. Framför oss. Upp dit. Lite där uppe. Den släppte in där uppe. Den låg väl där? Här går den. Ja. Så är det. Ja. Vill du gå in där? Nej. Det är lite läskigt. Du ser, man är inte rädd för energin. Man är rädd för en fladdermus. Ingenting. Ja. Vad sa du? Helt tyst. Ja. Vems ställe har det här varit? Ja, vi går tillbaka till gruppen. Det är inte mycket kommunikation här på spiritboxen, tyvärr. Nej. Jag hade mer på det andra kommunikationsredskapet. Men spiritboxen gav inte så mycket. Kan du påverka den så att den byter färg? Tack så mycket.
Det är periskopet. Det är så grönt så att du får se att det är du som vill påverka. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Liv. Och gärna fram till den igen. Inte där. Inte där. Är du inte där längre? Det känns lite avvaktande liksom. Det är någon som står och tittar på oss. Mm. Men det var väldigt tydligt på... Får du med allting eller? Ja. Då rör vi oss. Normen. Ja, normen. Sa du normen? Ja, normen. Normen. Det är ju bra svar. Var det mycket norrmän här? Berätta vad som hände. Normen. Färdades. Ja, kanske. Färdades. De orden är ju ganska relevanta till platsen tycker jag. Ja. Ta upp den tråden. Var en. Långt ord. Det var långt. Kan du komma ut från det rummet där vi har pekat nu i så fall? Svarar jag aldrig ja, säger han. Ja eller nej? Nej, bara hur dog du? Nej. Nej. Svarar visst ja eller nej? Nej, Svarar aldrig ja eller nej, så nej. Nej. Hur dog du? Jag kanske inte ser någon gammal soldat marscherar där uppe eller? Jag tycker det känns som att folk är och lurpassar på oss liksom. Det är något som är... Vill du säga någonting? Nej. Tack. Ja, för det. Kan inte du säga ditt namn högt till oss en gång? Kan du säga någon av våra namn där inne? Eller kommer vi fram till något av våra verktyg som vi har här ute? Är det någon som har dött här inne? Är det okej att vi är här inne? Är du fast i den här byggnaden? Under. Och där brukar jag ganska att någon kan bli... Men det är någonting som man inte känner. Det är precis som att man... Men vi kanske ska gå tillbaka till tornet. Ja. Och så tar vi och om bara en eller två. Vi måste testa fängelsehålen. Niklas och Fredrika tar sig ner till Leopolds cell och försöker kommunicera igen. Nu är det bara de två där nere. Vi har tagit oss ner nu till... Thomas Leopolds lyxcell. Precis, och vi har... Cellen var här va? Mm. Så vi ska köra kommunikation. Du har känt av lite saker här. Så det kan bli intressant, får vi se. Sen har vi dragits åt det hållet tidigare idag. Nu känns det faktiskt som att det är någon som stirrar på oss där. Ja, men det är någonting här nere. För det känns som man är liksom iakttagen när man är här. Och så, varje gång vi kommer ner här så känns det som att det blir tryck. Tung energi. Jag såg er tidigare genom ett fönster när jag stod här. Genom en sån här. Samtidigt så kände jag något på vänster sida och då dök det upp något på Kinecten. Så
den energin som förstod oss då och pratade med oss, kan du komma in hit till oss då? Det är inte så många här nu, så att du som är här, du får gärna komma närmare. Vi vill ingenting ont. Och vi känner av dig väldigt, väldigt tydligt. Kan du kasta någonting till oss? Kan du kasta en liten sten? Här inne blir det precis mörkare, en kontur av mörkare än mörkt. Är du där inne nu? Jag testar ju så här. Lägger den här, jag såg det. Konturen av en person i det mörkret. Känner du? Oj. Vem är det vi har med oss här? Som någon drog i mina byxor, allting vibrerar. Det känns som att det där var skumt. Byxorna vibrerar. Jag rör sig inte. Kan du göra någonting i det där rummet? Okej. Jag vet inte riktigt vart jag ska kolla. Nu känner jag mig som en omringad. Det känns som det där. Det är båda de här. Okej. Det är mer ljud bakom hela tiden också. Oskyldig. Det där var helt... Såg du det? Du ser den svarta kanten vi har här. Ovanför det var det något som kom upp och gick ner. Precis som någon tittade in och gick bak. Men det gör så det är något som har varit borta i hela... Ja. Du som är framför oss här, kan du komma in hit? Vad sjukt det är när jag håller upp handen så blir det varmare på min hand. Ja, men jag känner min kind. Blev din kind varm? Jag hade inte säga det förut, men jag kände det som det blev... Hur kan det gå till? För det är ju kallt. Här är det kallt. Här är det varmt här. Och så här är det kallt. Ja. Nu har inte vi med oss en värmekamera typiskt. Vi har gått runt hela fästningen här och vi bär på massa saker och allting. Nu tog vi bara kommunikation med. Men det är ju så här, man vet inte vad man behöver. Och det är ganska mycket att släpa på annars. Men det här är ju rätt intressant att man känner den värmen. Ja, men jag tänker också när man står och fryser för det är kallt. Ja. Så blir det jättevarmt om kinderna. Det är som ett fält här som är varmt bara. Här just. Hur kan det vara varmt här? Så går jag ut och här är det svalt. Jag känner ingen annanstans. Gå hitta. Ska vi gå ditåt? Alltså, så fort de kommer ner där så är det bara... Och inte luft alltså. Ja. Vem är det vi har med oss nu då? 2. Oskar. Oskar? Ja.
De energierna som är här. Vi har varit här tidigare en gång. Och då sa ni åt oss ut. Ganska klart och tydligt. Vänta. Jag har fått det ordet tidigare. Gud, nu börjar det. Då satt jag ensam i vandrarhemmet. Då sa energi till mig, vänta bara. Kan du se vart du är? Är du bakom oss? Är du framför oss? Känner du kylan eller? Kom tillbaka. Ja, vi kommer komma tillbaka. Vi får nog snart säga tack. Okej, det är ditt hem. Vi kommer komma tillbaka. Vi gör så, tror jag. Nu måste du börja runda av. Efter Niklas och Fredrikas spännande session så bestämde sig Tony för att ta med sig Emma som arbetar som guide på fästningen ner till fängelsehålan. En håla som häxor och andra kriminella varit inspärrade i innan rättegång. Den enda vägen ner till hålan är att gå ner för en 7 meter lång stege. Det finns bara en väg ner och en väg upp. En trevlig person som sitter här och väntar. Ja, då kan ni släcka och gå upp då. Åh, herregud. Sådär, då är jag och Emma här nere i fängelsehålan kallas det för. Japp. Ja. Får vi se hur det går här. De andra tordes inte gå ner utan det var bara vi två som gick ner. Det tyckte jag var bra. Finns bara en väg upp och det är den vägen vi kom genom upp för den här stegen. Jag vet inte hur många meter upp dit, men väldigt högt. Vi kommer köra lite kommunikationsverktyg. Vi har med oss PMB:n och K2-bättre också. Så vi kör igång. PMB:n där. Och lite kommunikation här också. Om det är någon som är här nere med oss kan du gå förbi oss här nere så kommer vi se det. Eller prata med oss. Hej! Tack! Står du här i hörnet? Kan du göra det en gång till? Har du dött här? Var du fängslad här? Spela en gång om du har varit fängslad här. Spela en gång om de har kastat ner hit. Om du dog här. Kan du blinka på min kontroll här? Ja. Ja, där. Tack. Du har chans att säga vad du vill till oss här. Det är lite speciellt att vara här nere ändå. Ja, jag mår ganska illa här nere faktiskt. Vad känner du det? Mm. Häftigt att PMB:n direkt indikerar på någonting i det här hörnet här. Det var en häxa som var inlåst där ett tag. Som blev bränd på bål sen. Okej. Eller hon hänger sig in och blev bränd på bålet. Hon hängde sig här nere? Mm. Oj. Kan du namnet på den häxan? Jag tror det var Gunder Andersen eller något sånt. Gunder. Gunder. Är du här, Gunder? Kan du spela för oss i så fall? Gå förbi. Usch, vad kallt det är. Ska du se vilka? Det är inte kallt här borta.
Vänta, fick här runt mer. Kan du visa dig framför kameran eller röra någon av oss här nere? Kan du ställa dig bakom Emma så kommer jag se dig i så fall. Nu blir jag helt lugn. Blir du? Gillar man bara försvann. Häftigt. Är inte den dockan kvar? Här va? Den är i hörna va? Hoppas. Jag tror jag ser det. Och där. Så bordet täckte lite. Jag såg det smälte in i väggen nästan. Det som är intressant ändå är att vi fick utslag på PME ganska tidigt när vi kom in här. Men sen, ja, nu spelar det ingenting alls. Lite kommunikation, men det är svårt att höra vad de säger tycker jag fortfarande. Men förvånansvärt ändå en helt okej känsla att vara här nere. Ja, bättre än innan. Ja. Men det är ju här det brukar vara värst. Ja. Och på våningen ovanför. Precis. Ja, man kan undra, det är säkert många som har dött här just. Ja, vi ser om vi får dem med här då. Har vi någon här nere som vill säga sitt namn? Det var nästan obehagligt när det var avstängt. Ja, väldigt tyst. Kan någon gå förbi oss här? Om någon är kvar här nere, kan du gå förbi oss här? Mellan oss två. Det var någonting, ett ljus, det får vi kolla sen. Bakom dig. Hej! Bakom, tack. Där! Vad du skrämde mig. Shit vad häftigt. Tack! Jag såg dig tror jag. Det var ett jättefint ljus precis vid dörren, eller vad det är för trägrejen där. Kom stegen, passerade, gick den mot PNB och så gick den dit upp mot... Stod du bakom mig förut? Innan jag reste på mig? Gör ett ljud ifall du stod bakom mig innan. Någonting vitt som var precis bakom dig vid stegen. Och sen gick ju PNB nästan en gång när jag sa det. Och sen när jag lyste så var det som ett sken på den där. Jag vet inte om det är en lucka eller vad det är för någonting. Coolt. Kommer och går. Precis när jag säger Jag väntar varenda gång till jag slappnar av och då kommer det. Alltså det. Och så skrämmer det mig. När du har precis slappnat av, Ja. då drar den igång. Precis när jag tänker att nu händer ingenting mer. Okej. Du känner av Emma där då? Roligt att skrämma. Oj, Var det ett ja? oj, oj, den där. Var det ett ja? Oj, oj, den där. Var det ett ja? Oj, oj, den där. Kom åka ner orb från förbi PNB och så mot mig. Tack så mycket. Och ja, man har hår, jag vet inte om ni ser det, men de bara står rakt upp nu. Tack så mycket för det. Vill du att vi ska gå så spela en gång? Ja. Okej, oj. Då ska vi nog gå. Då tycker jag vi går. Ja. Ja, det ska vi göra. Tack för Okej. besöket. Tack för det. Okej, dags att gå upp för den här jäkla stegen alltså. Okej. Jag ville att vi skulle gå ifrån så vi gör väl det. Vi får börja med att skicka ett stort tack till Ulf och Emil för att vi fått chansen att få utreda fästningen.
Att få ta del av platsen och fästningens historia kommer att bli lika spännande som själva utredningen. Man kan bara föreställa sig om hur det var att leva under den tiden. Det som kom att utmärka sig från den första gången vi var i Bohus fästning var det tydliga EVP som spelades in på vår huvudkamera utomhus. Ordet som kom igenom tolkar vi som bygi. Det som vi kunde härleda detta ord till är att under 1700-talet så arbetade många polska och ryska krigsfångar på Bohus. Så antingen är ordet ryskt, och då nämner energierna en stad eller en stadsdel i Ryssland. Kan detta vara staden som energierna saknar? Eller så påminner ordet lite om det fornnordiska ordet bagi, som betyder hinder. Detta är svårt att avgöra men väldigt intressant. Intressant är också att energierna kommunicerar orden som marken skakar, normen och kontaminerat. Pratar om de dokumenterade händelserna när norrmännen sprängde tornet fullt med krut, när svenskarna var på väg att beslagta fästningen. Det finns en målning från denna händelse där man beskrev att soldater flög som kråkor i luften. Man kan mycket väl tänka sig att marken skakade när tornet exploderade. Ordet kontaminerat kommer säkerligen ifrån när man kastar in avföring över murarna i hopp om att kontaminera vattnet för att då på sikt försvaga belägringen. Under vår senaste utredning så fick vi en stark kontakt med något som fanns nere i fängelsehålan som inte bara påverkar våran PNB utan även manifesterade sig som ett ljusfenomen. Bohus fästning är en intressant historisk byggnad och plats som har ett förflutet som överträffar många platser vi varit på. Men frågan är om vi inte bara skrapar på ytan av vad som faktiskt hänt på fästningen. Den stora frågan kanske är vilka fler energier som vill berätta sin historia.